äntligen här. Dra på. En kul grej händer på väg till Götet. En kaskad av sprudlande musik, fart och humor med The Shanes. Dra på. Med jätteroliga Mats Bar. Ja, han är rolig han. Sten och Stanley. Måste vi nog ut på stegen. Toppens snygga brudar. Med Gustav Lövås. Och toppenbandet The Hounds. Olen the Janglers. Med Inga Gill. Vilda djur. Boom. Spänning. Vikings med Acke Karlsson och Artur Olén. The Spotniks med Chadden Hellström. Men inte det där Ludolf? Jerry Williams med original Violence och Knatten Andersson. Måste vi nåtöja upp på stegen. Och vidare är Picko Troberg, Eva Rydberg, Bosse Parnevik, Ingemar Johansson, Cornelis Vreeswijk med en skrattfilm för hela familjen. Bli smittad av glädjen. Se, dra på! Ja, den här filmen, den är rolig den. Den jag ska gå en gång till. Va, har ni inte sett den? Ja, då ses vi på bio då. Toodaloo!